I år har jag lagt massor av utvecklingstid på att göra en riktigt genomtänkt kursintroduktion som kortfattat presenterar kursen och svarar på sådana frågor som jag vet brukar komma i början. Visst vore det snopet om studenterna inte tittar på den. Med funktionen för krav och förutsättningar kan jag göra det obligatoriskt att gå igenom kursintroduktionen innan man får lov att börja på nästa modul. Principen är att jag går in i redigeringsläget för den modul där jag vill göra delar obligatoriska och så ställer jag in de delarna som krav. Och därefter så kommer jag kunna ställa in i nästkommande modul att de krav jag satt upp är en förutsättning för att den modulen ska få påbörjas. Jag ska visa dig. Jag väljer redigera och så väljer jag att jag vill lägga till krav. Jag tycker inte att kraven måste göras i ordningsföljd så att jag börjar med inte om att bocka i den. Men det jag vill det är att när det gäller välkomstfilmen så ska studenterna visa det objektet. När det gäller sidan om de kan förvänta sig av kursen så ska de visa det objektet. När det gäller sidan med vanliga frågor och svar så ska de visa det objektet. Och när det gäller studiehandledningen så ska de visa det objektet. Jag har även en diskussion med presentation och förväntningar. Den vill jag inte ställa som krav. Jag vill såklart väldigt gärna att studenterna ska presentera sig. Men jag tycker inte det är rimligt att sätta det som ett krav för att få lov att påbörja nästa modul. Utan jag nöjer mig med detta och sparar mina inställningar. Och jag ser vad jag har gjort genom att det står visa under de delar där jag ställde in ett krav. Då kan jag gå vidare till nästa modul och ställa in vilka förutsättningar som gäller för att den ska få lov att påbörjas. Jag klickar på prickarna för att välja redigera och jag ställer in att som förutsättning för att påbörja den här så måste man ha gjort kursintroduktionen och så sparar jag det. Slutligen kontrollerar jag hur det ser ut för studenterna genom att välja visa som student. Om jag redan har använt visa som student i den här kursen så kan det vara bra att börja med att klicka på återställ student. Då kommer det att se ut som för en helt ny student. Men nu kan jag se hur det ser ut för en student. På kursintroduktion står det slutför alla objekt. Och det är ju en sanning med modifikation eftersom jag faktiskt inte satte alla objekt som obligatoriska. Men det syns ändå tydligt vad som är obligatoriskt genom att på dem som jag satte som obligatoriska så står det dels visa under dem och så finns det en liten ring här. Och den ringen kommer att bytas ut mot en grön bock när studenten har visat sidan. Och går jag ner till moment 1 så är den just nu spärrad. Och det står att förutsättningar för att få lov att öppna den här modulen är att man har gått igenom kursintroduktionen. Och det går heller inte att slinka in bakvägen. Om jag testar att klicka på delprov 1 här som ligger i första modulen så ser jag att den är låst och det kommer också en lista över vad som måste göras för att låsa upp den. Jag avslutar studentens vy. Nu skulle jag ju kunna gå vidare med att ställa in krav för vad studenterna måste göra i övriga moduler och sätta respektive modul som förutsättning för nästa. Till exempel ställa in att delprov 1 måste lämnas in för att man ska få lov att påbörja moment 2. Men jag gör inte det, för jag tänker att studenternas behov av att själva få styra över sina studier och ta del av kursmaterialet i den ordning som passar dem, det är betydligt viktigare än mitt kontrollbehov. Men gå igenom kursintroduktionen innan de påbörjar första modulen, det ska de banne mig göra.